Detta här är så senaste bygden som vi som vi talade möte i. Bygden som heter Atto. Og da vi så kom her til, så var meningen at vi skulle lette et kai. Men her var en båt kom å lette, og her skulle det omvæle et eller annet maskineri som var i landet. Det var ikke hva det var, om det var noen kran, eller det var och annat. Det var ett eller annat hydraulisk som det skulle vara har kommit också längvis fram. Och så har jag att blev en lille halv timme. Men det blev nog inte längre till. Ja. Kan det inte bara kunna bara så okej? Jag liker det. Låter det. Jag hade båra. Jag väntar till det vill komma så vi kan köra. Och så inte så enkelt utan det här. Vi måste bakåt. Det kommer ju alla möten så det är det är jonko. Ja, det. Jag tror att det. Ja, han lille halve timen som vi boja i han blev till 1 timme, han blev till 2 timmar och han blev också till 3 timmar och vi boja så stad vi gott han vi här. Vi visste inte ordentligt vad vi skulle göra, om vi skulle kasta aktier ut, eller vi skulle boja hålla mer. Men också tog vi brukar se här för så när vi spelar på att han får bo i. Det var omöjligt fitt och faktiskt av allt det. Och själva som jag nämnt förr så tänker jag på att han är kött, öliga maskiner. Och vi bor i stadig väck. Väcker är gott. Och här var det flera båtar, här var rymliga nekva trafikkor. In och ut från Hesarbygdene. Det här är ganska gott 223 då i byggvar i Hesarbygdene. Det här var inte speciellt det här som båten, det har inte gått mindre av honom, men det gör det ett annat så bänka av det ner och stotchen larma och öjeligt och så silte det runt och jag vet inte om det var en liten störst på något längre. Jag vet inte, men det var inte kjølsamt, men och med det blev boja så blev också körsel nytt och det så paddlat har det som jag vet ska det göra display socker till att sätta en markering och man kan inte kan det göra. Och mycket bitan har besökt jag kom väl. Men ja. Att jag går vid höjre centra som dunchen och att vi är till sån batteri som la ut fyra. Och hattar här är så att han batterin vi snär maskinmannen som bara kommer att reparera och kort. Men det här jag lunch och man har inte några. Så det slår så blev bara bestämma vi skulle köra gombat han har gjort. Och jag var så ombord här som baten och färnar vid kameran. Och själv skulle jag komma här för att lomta. Gå säg in, let go! Det här är det farligaste jobbet av ötlundturen. Jag sitter ju på och vattnet här. Att bra lägga på det. Ska stå upp då. Vad är det här? Speak! Kan jag speak? Vad är det nu? Ja, okej. Jag har bara Vektmässiga hockey. Jag vet det bra. Okej, det är. De måste ju schafta Peter. Ja. Peter. Jag blev bara hot fire valt detta jobbet. Jag är här
Vatten kom så ner eller gåon. Jag tror jag vet skruvarna och juvel 2. Juvel 2. Jag ser det. Sen drar jag det ut. Det här är något lante som man är skrasset. Passiter. Här hemma vid också. Och navn innan vi det här är som sagt juvel 2 är en dansk ett danskt skip. Det kom som av och hade vi i förrjun när man måste så här. Så kommer en sändande från Owen. Ja. Patle som kommer ombord, han ska vara. Passa med fina röje. Och Olli han går vid speechen här, det ser gott ut. Vi får tåran fisk och spik, så öppna. Tack jag då till. Så här är en stämtur. Och så blir bestämma vi ska kasta tjur. Det vet jag så ut som vi släpper till kajerna. Så låtsas så här ut åt andra. Det är en kavernier. Väl 2 här största grån. Han är utförstörstor. Han är byggt till att cykla här upp. Ja. Och det är väl äckna skive. Nu är det ett märke här så tar vi sedan samman så nu är det kommit till här som det ska vara. Fantastiskt. Och jag spelar den tycker så den ligger gott. Juvel 2 är ett välhiltigt skip. Jag kan högt på i halta det. Rätt och nossligt på innan 8 eller 2. Så tar jag det vid vi så här har vi ett uppgåvor att som är sin praktiskt halta skip. Åtland etterlyser omkran som kan komma in i crouchen i ett fanglund som han står för att rösa sig. Det är crouch länta vid upptäckner. Ja. Det där kastlund nu. Patles upp till affärs. Vi är filmer. Ja. Patles och i det häfter. Han fär korsötland. Ja. Bante. Kan det där? Jävla verkligen hallå. Hon är fast. Hon är fast. Jag ser fint. Det är gröna Peter. Hade är det gott inte med gröna på väldigt. Ja, det är roligt det. Jag filmar ju på. Ja. Ska jag läsa det här för nu? Nej, ska det lite vi skruva med och få han upp. Ja. Det är kvar. Ja. Har du kranen ut? Oj. Jag har lagt tanklunna, det var fast och gör den land. Anke kran ju, du satt upp på igen. De inte. Nej. Han har vet om då lugger gott att Glöland som är. Jag är han puffen. Det är jävla roligt alltså. Det var den han puffen. Ska vi få Hallå, ja. Du är inte dum med hundar. Ska man väl? Tack du kom. Kommer någon. Ja. Jag tror inte så långt. Inne ska jag så mycket. Så mycket väl. Jag vet han händer ändan här östen. Kan ställa det här ändan. Nej, det var det. Ja. Kan jag hand någon? Jag kommer ju upp där i allt ju här. Kör. Så lägg bara in tacka bara. Ja. Det var bara till gott när det går en hand. Showmans Louis här är Baldros Mänkastre. Tryckor i villas andon. Jag började bara spela.
spela toppen för bra och Jag tror vi borde svänga ordentligt. Ja. Det var otroligt. Det är snart. Det fattar jag. Avtal så det är vi förut. Då tar du fiskar. Morgon. Men så låg utan för det. Vi är kör så filmade sin inne där och här har man outlining av ERF skulle komma väl vi. Det var grovt euro då som vi är allt möjligt jatt och skrampo. Men det är ganska snäppt det här var gott. Här så gör vi så inna husen. Vad jag bor igen där? Alla har varit där. Vad jag har bor igen? Fyra. Ett akkurat hoj. Ja, det börjar det var. Moské halvtimme. Men det vinner. Moské en halvtimme. Va? Halvtimme moské. Halvtimme moské. Det längre håll du. Stopp håll du. Det gjorde han för hoff. Nu har han hållit ett annat blick i ansiktet kan du. Ja, det var nog gott då. Du är bra stampurat i ansiktet nu. Ja. Du smörjdes han från öra till öra. Här. Det var det. Det kör gång mot jag vill göra mån nu. Nej, han ställer inte purast in nu. Hej för det. Det drar du kamerera, ja. Ja, så. Finish break here. Nästa backe eller? Kan vi ta det? Det tycker vi gör bara. Du var med. Ja, det gör det. Olle kommer efter, han är ju tåsa vi för land ja vita. Kosta ser ut om vi får släppa till kaj och alla det här bi om husar runt och just nu och vilket hus någon till möte så att nej. Så rallig trafiker. Vi kajen här. Till möte tog ettla vid här på land vi jobbar. Kan vi inte men det så smäcker vi. Så först kan vi väl så det kanske prestera. Du går skänka hattar ut. Där ut till lös. Det blir så avtala att kanske inte köra det stora långt eller rampan ut. Ger också så vart det närmare, det kan bära kanske. Alla stigen eller så trapporna kan ut och röna på att härliga till. Men det blir ett manöver och en är ver. Det är så näck skjutar från första till att hockt hit i Lundisna, skjuten att tågen låt dem. Men det är men när det vill det ha att det ränka att här blir pröva vänt och dreja upp och ner. Det var kvartsvärden annat. Det var begynter så var det tröster så vill det inte. Backa efter och köra upp. Så blev en liten plattor, bonden och pojs och skulle han välja för en öron. Så tar på det på att ojena evig höstoj. Det var bara värre och värre. Men, och skulle managera. På återröjnerna. Allt bara läns. Anna, hon kommer hit kvart i 4 första dessutom. Och vi bor ja. Och här var det flera båtar. Så chans och jinget och kött. Ja, som är en fällas i båten, han tar ju med djuper. Det är nog för att det skulle täcka något snägg. Och då är en grodespyd där och i.
Bensin är boilet här uppe och det kostar man några hoa kronor per liter. Det kostar väl en ringal, det kostar början. Det har ju kunnat saktans stima en ägg. Folk fer nu in efter jag hade på in ett svamal som hur inte huset. Vi har möter. Vi tar på han ombord att och jag lägger on. Och hej på att han ligger stadigt vid den där målen här. Så kommer han ut att vi sammal. Sammal ska faktiskt vara den första som förra att hasta han har lejdaren som då har gjort av stigen. Det kan man kalla det. Så det här var spännande att veta hur det kan brukas till det. Vi ska binda en omtre på en så ligger fram vi på en händan där. Så vad köper bort ur lejdaren. Och en enta atre och på säger väl in. Ja. Salmode. Ja, det är. Så vi tar den här ändan upp i atre. Nej, nu kör jag inte det och samma Hin ledaren. Ska så samma bra. Det är alltid jag visste att det var röjna kaos. Ja, man smäcker knäna i. Ja. Att rutsch. Kvar väck. Du vet. Samma. Ska du fylla? Sibra ja. Låt det öligt lätt. Jag smäcker knäna i det så. Nej. Jag sträckte hatten. Ja. Det är livsfarligt. Ja, det som jag får glöda på den vägen. Vi är ju i bygden i Atto. Og översatt till danskt till att den där blev berörst. Det var inte hur vi ska omsätta det till föres. Han som blev narsla, eller han som blev norsten vi. Det är navnet Atto. Och till den västgrönlandsbygd så ligger 40 kilometer sånna för Kankasjak. Och det är 100 kilometer sånna för Asiat. Och här är över 200 uppbyggvar. Og her er tyrlesamband vi Asiat, som man også står og bor i Østen her. Alt året. Og ellers er båtforbindelse et eller postbåteren hever roto her fra mai til september. Atto ligger og en her littler i Øtj, som Østen er Atto. Og vinnerløyvet her er som i hinnebygden som vi tar. Vi kjenner til fiskaroi. Her er fiska, og her er reiefiskarui, og fiskefabrikken Nuka AS, og i Kankasjak hever en avdeling i Hesarbygdene. Og som sagt, her blir fiska alt året, men hever øysene kaupavøya og fuglavøya. Og bygden Atto, hon hever sjálvande som hinnar øysene, og et lite supermarked, og her er helsesenter. Og skolen er fra fyrsta til nødgjena flokk. Og skolen sjálv er øysene brukter til varsler og anna frutavriksem. Og nødgjera kyrkja er her, og det som er spesielt ved henne, det er at vinduen er sånn plassera i, at ljøse lyser direkta nyr og alt der. Navnet Atto, som er sagt sånn, at den der ble berørst, det kan også være han som ble bevegkauer, så i andalion. Filmar vi på en annan her. I uførningen, det var ikke akkurat hva det her stendte fire, den der ble berørst. Nei. Torla fjående. Skal gjøre seg på mest ansåla så. Her setter vi så stålarna upp. Som jag nämnt förut, har vi så komma till ett svart hus så är allt rota borstor. Vi sätter det fram så vi tar bruk för det.
Nu gör det så klart till att jag möter Brindleif. Han finns till uppgåvan och häst för nära stanta och jag är välkommen och byta sangplov ut. Uppgåvan har blivit inte variera jag tror och så är det inte alltid vara den samma så gör det allt. Här är så pott och samma med gitarren som var jag sagt. Samal bjør jeg som regel velkommen, og hei så at årøsne. Så ble det sånn ikke i bøtten, og det var en ung og en bøtten. Brindleif, han har jo så et godt ord til dere. Samal tolkar, så var det Davor, som var Østendøl og Torv Jokon. Så har vi så møte Valiot. Så var det ikke av. Så man har sett på plås og rom skal avleveres etter samme stand som tar jo kom. Som Peter Møller traktor. Muggen etne til var gå. Det var veldig mye av det. Det er krøvd mitt til alle stedet. Det var allt Jordan. Det är för längt ner i myn att du inte vet det. Sångerna vet på mot inte med och inte alls det. Jag ber hur slunch det så tungt det. Så var det kommer bor så
När de som kör kommer så det boja och så blev gitarren inte fram så. Så det jamma som kunde lötta. Och i mycket nästlande. Här så kör vi en AVI nutch och träd. Det är bara som är viktigt. Det går så för sig bara där. Jag vet inte att han viktigt för igen. Vad han säger sen. Ja. Skiparen han ska gå om vinter, han reser inte mycket bitar ner. Vi där vid rörde vi allt det här. Så får vi ombord. Och så cykla vidare. Att bli till upp. Eftersom det har varit den sista bygden som vi vill köra i Grönlandet, så valde vi så att täcka en bukett vi kom upp på havsens botten som vi kunde ha vi kunde sindra löjd. Kjalt här är flott. Det är grönlandsk här. Det var så rampen till landgången. Det var ju som att det här experimentet vi prövade för att säga att jag tycker vi allt samma ständer där hick skoft ner åt där han måste sig knöj. Så han är inte allt vad sen är för det här och nytt. Så är färdig cykla. Vill han ekloja det här. Då har vi kommit in mot Sisimiut. Det här är vi insiktliste till Holstensborg. Och i Holstensborg är han norrligaste havnen som är isfri. Allt här. Är med fortalt. Så här är cyklan in och ut allt här. Detta är så landsläge som vi så tja här inte säger jag när vi gråer. Jag är här och innanför i Forsson och i Holstensborg. Jag tror inte att det är arbetsörndon. Ta halvtid vär näggminne. Jag smätter så tjalla av inte om jag minns det. Hanna Sverinta jammar, hon har öra minnast det. Att det här huset här bor i och tar i världen. Hon känner det plötsligt. Ja, hon det bor i 12 år. Esbern Hjelm och varje kona så Hanna är Sverinta jammar, hon är syster kona jammar. De bor här och i 13 år han var formar av Vodbunda Ruinon. Hon arbetar i kontoren här. Så det här var mycket hon allt. Det är Storhavn, det är så kör vi. Stora debatter. Vi kör av alla möjliga slam. Gummigit. Ja, det är till att det brukt. Nej, han har spelat något, ja. Det var en entreprenör här som han kände. Han kom i kontakt vi och så manglade han att han köpte något gummigit han är den gamla. Och jag kände att det är helt ja. Havnen är nägg utbyggd här, det så att ni har. Det är så här då. Fick några kronor i kassan eller? Ja. Här är det kommer flöva till sjön i världen, har det varit till samband. Här så bara han helt väldigt så bara känslor vi. Han nämnde också som Norrborg och han är norringår halt jag säger att han är inte. Så tycker han ska åka andra så känner han. Jag vet inte vad från. Vad var skalan? Norringår. Alfa maskin. Så var det maskinen. Jag menar. Vad är det? Vad var det där? Det var en alloy. Hvor är det så löje? Jag vet. Just det. Jo,
arbetar på en lägg om båten att jag ska få det så här ankarna de natt. Så kom vi loksins under motor. Hotla har på land. Där kommer det inte någon. Men jag sätter check. Nej, det är fint. Ja, det är han. Så jag vet det. Störst havnalän. Här står det kranar till. Tänkte på att jag till visst bytjevirk sem igång. Vi alltid kan se att det så är så mycket ytterligare här på ett. Det är så mycket negg. Att här som ju väl två ruttlar, det här är akkurat öllon turen som vi var vi, men vi selt det var mest vid kajen här på som ruttlar centrum. Här så kör vi så kyrkjorna. Jag kan Karl och Willy på att diskutera grovlig för inte ska vara, godsjan ska vara. Så kommer skiparen och sidan vad ska göras. Han vill ha att han har en ändan långt in. Jag ser också att det är otryggt och gott. Jag svär bollar så här. Det var bönaslam, men jag vet. Ja. Vi skänas vi ju. Nu gleder jag sig bara. Nej, jag kan vakna. Vi ska ta upp. Ja, nu kan du skänas vi. Och så var det. Hallå där. Just det. Leot. Hoppa ut så fram lite. Så blev slakt. Vi känner röjen för så ist firmen vid våren bor. Det var skulle ju östni hem ta vid för dem. Och för jag var säker på att Anchen skulle detta ner i mitten så blev ett nät spänt med kajerna och skipet och landgångsna. Så onkvar och alls så hände jag inte olika och tog. Vi får en tur genom bojen hitcha. Här var det gott att se. Sissimjut, ett Hassesborg som vi då känner från det danska namnet. En boj i Västergrönlandet ute mot Davidsträtten. Han ligger en 320 kilometer norr för Nok. Bojen är huvudstaden här i Östnon och den nästaste bojen i Grönland. Her bygg var en 5500 utbyggvar. Vinneløyvi her er for det meste av fiskarui. Og her er bare reier og laks, flatfisk og torskur. Og flekkarviskene tja Royal Greenland. Det er det største i Grønlandet. Og reiefabrikken er en av de mest framkomne i verden. Og her er østene Kaubavoyan som er vel omtakt enn. Og det er for det meste kaupor sånne. Men her er østene andre kveler. Kvidkveler og nærkveler. Og her er østene rønskjør og muskosokser som vil ha vært tre. KNI og døtterselskapene, da døtterfelene som er Pilerisok, er en kjete av vanlig handel i Grønlandet, og hver i hovedsette er Sissimjut. Og i Sissimjut er det flere hoteller, og vandreheim, så som hotell Sissimjut, kjører man så mye her,
Og her er en konferanserum. Bojeren hever en høytan swimmingpool som stender av pelon for at varmen ikke skal komme ned i permafrostet. Det er flere campingplasser på innom. Her er en skylifta opp til Kjettlingehettene. Dette er virkelig. Alla vet. Turismen er blevet en mer og mer tøyende parter for bojen. Her er muligheter til alle mulige aktiviteter, ganske særlig om veteren, som hundasledekøring, og et som heter heleskiing, og to har muligheter for av gångturer vid feraløyer. Og så kan så færa opp i bjørkene, opp i fjøtlene, man kan sykle kajak og segelbåten. Og så i 1958 er det kvart året vært et langrennsløp som 130 kilometer lengt her på et. Arctic Cycle Race. Og her er flere av internasjonale lodtakerne av her. Knut Rasmussens haskole ble grunnlagt i 1922 og ble oppkattlet etter polarforskerne Knut Rasmussen. Og han er ute i estara parten av Boinon. Också nere vid det gamla Tyllepall. Vi får en tur igen av Sjømansvømme. Her har negoføringar vært. Og vi var så heldig er det at her kom og med og hälsa på kon og presenterer seg som en Eltevik, en fosfring. Han har bo i Grønland i år. Han var prater i går. Så det var mye hun alt, vi tvinker. Det er godt å vite. Det var mye hun alt å sitte sammen med. Ja, vi så vidt hadde vært ombord. Nei, i land har vi så vært i landet, så var vi ferdig ombord. Hadde kjørt klart til å fære hjem. Så han skulle pakkast. Jeg sier det, vet du, det var kjela Petter, landet pakket fyren for seg. Nå er det rett. Jo, ikke. Det var alltid å filme da jo i pakket jeg mot nye. Så det er så god sitt her som tar fink på sjordtøy. Mot jeg pakket. Så tar du det? Ja. Et som ble filmet av, så måtte jeg gjøre det sin tur. Professionelt. Jeg hadde mennene var spent at det var hjem, så var det blitt med fjoll og tralt, men det var alt leit, ja. Var det de mjøl nere mixer at jeg ikke... Og sin drar kjem, hva det var leit. Hva? Det er også en grovstapper. Man bruker lomjøl og grovsalt. Det luktar som spiltnøy, det er pure obrukt. Den tog bare bordet tatt fram. Ja, det er svært bjørsen for å se henne, da? Jo. Jeg er ferdig øyla rask og køyre for brus, så har vi handklæger vi. Så brukte jeg for skipen på en gang i lever, og så kom vi aktivist ned til Erlen. Ja, det er fantastisk. Så slipper vi fra vaska. Det som halda alt det forskjellige ørdom på skipet, tid, vaska. Butta er dit. Det var hetta nummer 3 gick va? Ja. Tänk då. Det är särskilt alltså. Ja, det minner meg om... Lexnäs. Ja. Du och jag. Du och jag, Alfred, du och jag. Så nu är det spännande. Du vill lägga klockan, eller? Eller? Vad klockan? Klockan är... Hon är 23 tjejl, tror jag. Ja, akkurat. Han är så lovlig nu, är han. Ja. Jo. Han har akkurat upp. Han är så lovlig nu, klockan är. Han har akkurat upp. Peter lägger så boxarna ordentligt samman. Det är mest att du bära... Första som vi går hem så färdig vi här på den. Det är mest att du bära lagt oss hattarna på en samman.
Ja. Vad ska jag ha? Ja, mitt Ja, för. detta ska du i. Detta ska isen i och Nej, han ska ju med ska ombuxen Ja, hos ja. Eka. Jag är här i bär också när jag kom ju i hotell också. Fotlen heter han. Jag är fast släppa på. Jag vill köra knalla. Vad ska du fotlen i där? Ha? Är du sjöma va? Ja. Det är uppe vi. Du chatta fått. Här det käkar jag ju bra. Ja. Sherman ja. Eller Trus plus. plus. Ja, kan jag? Nu är det som grundvanden Nu slapp på. Så ska jag ta sen fram. Lägg nog hatta samman. Så röst du upp. Du hade fått det kört. Ja. Bukta Ja, det har fått det kört. Jag var inte under hökna då. Det är för skillnad. Nu mål Jag hörde då. jag löpa med. Oj, jag såg det klär. Hur sätter du så här kamera? Jag hörde väl väl visst det. Ja, så mycket fjäsa kommitterna. Jag sa att det var livet så vill du ta en amint av alla de som har silt vi går se det sista stretchet som vi var om. Så vi skulle så ställa upp till att vara ja, men där så tar kom så snabbt på att jag kan gå och låta vi att få samlat av manskapet, men vi må bara spåla oss inte framme där för jag får inga kör där. Men läkt och lunch så visste så att det var gång på plats. Men det kom tagast och så såg vi det allt för det land mot Arvid Kiltost. Så var det sista kommentaren och för hem. Ja, det är helt ärligt. Det är sista spårningen. Kan helt oss avsvingar. Det är inte annorlunda än att jag har hört omsorgsföringar. Det är öle speciella, men öle fitter. Alltså, till slut och så pull upp. Ja, thumbs up. Omsorgsföringar. Anna, kom. Kan du så fringar? Där. Nice. Jag kan gå och med Sibar. Ja, mukas. Sibar, kan du så fringar? Ja, det fitter. Ha? Ja, kan du så då tycker jag. Kan du så fringar? Ha? Jag fitter med. Väl, kom. Kan du så fringar? Ha? Kan du det? Kurs så fringar. Vet du? Spring med. Nej, det är nej. Jag ska inte säga. Kan du så fringar? Ha? Tala. Kan du vara på där? Ja, men tack. Ha? Annars är det vet med det tack. Kan du på där? Det är ju galet att jag just fått med till där. Det är extremt bra. Ja, tack för Roger. Det här är lucky episode. Det här är outro i det hela. Vad ska jag göra Jo, nej, vi äntar vi ja, vi sitter igång till såna öldur. Vi äntar vi namn och Joel. Tusen tack för gästfärden och för att hem.